Tjena. Jo, jag står och spanar efter min löpform. Är det någonting ni har sett? Eller min vanliga form? Den runda formen, den har jag hittat, men någon annan form har jag tyvärr inte lyckats hitta. Ja, välkommen till en ny vlogg i alla fall. Jag tänkte springa Träflasklöpet idag. 18 kilometer, ren njutning. En stor applåd från all publik till våra tävlande där ni är nu. Jag på dem. Bra. Jättebra, Adam. Fortsätt lite fram så tas tiden där. Jättebra. Ja, ni är. 1:10 typ. Det var det jag siktade på ungefär. Så det får jag vara nöjd med. Tack. 34 på första varvet och 36 tror jag på andra på 18 km. 3:52. 4 kom jag. Det gick bättre än jag trodde. Hej. Är du stark? Nix. Vad har du för tid? Ja. 1:09:33. Okej, okay. Det var 25 du sprang eller? Ja, sprang du 25? Sprang fel? Ja, jag tror det. Bra jobbat, du vann i alla fall i Team Psyk, det är ju alltid något. Ja, det är skönt. Grattis. Tack. Här har vi Kenneth Näppman från... Skönt att ha tävlat igen. Ångest innan och sådär, men sen det är fan kul att se, träffa folk innan, träffa folk efter. Känslan att gå i mål, så länge det inte är jättedåligt, är ju oftast fantastisk. Ja, då så. Nu vet jag inte vad jag sagt och inte sagt, men... kan ta lite snabbt då. Träflasklöpet i Sundborn idag. Jag kommer från Sundborn så det är ju gamla hemma marker typ. Det här var mitt tredje passfart ute på löpning i år. Så att jag hade liksom inte så höga förväntningar. Det har ni märkt tidigare och sådär. Så jag var jävligt nervös förra veckan och sådär. Och det kändes så dåligt när jag sprang där i onsdag. Så. Men jag hade en... Jag sprungit det 2 gånger bra förut det här loppet. 2018 hade jag 1:07 och då hade jag Lidingö på 1:57. 2019 då sprang jag på 1:06 och hade 1:54:42 på Lidingö. I år hade jag 1:10:06 officiell tid. Och jag hade som mål idag att springa på 1:10 och det var 3:51 per kilometer i snitt. 34 första varvet och precis över 36 andra. Det kändes inte bra såklart, men det gick ganska bra ändå. Jag kunde mata på i hyfsad tröskel ett tag och sådär. Det gick bra i ett och ett halvt varv, sen blev jag successivt tröttare liksom. Jag höll mig lugn i början och inte tog körde utan sprang liksom och höll igen och tänkte att jag ska trippa upp för, släppa på ut för, flyta på platten. Jag har inte riktigt den där känslan i löpningen som jag hade för 1-2 år sedan. Förra året var jag nästan ännu bättre att springa än vad jag var för 2 år sedan. Men då kom ju löparknät där i augusti typ. Så, och jag hade kunnat få springa i Lidingöloppet också. Men när jag sket i det för att jag hade problem med löparknä. Och i år som sagt så har jag problem med löparknä, höften, vaderna här senast. Så att jag har liksom inte kunnat springa så mycket. Så att jag är nöjd ändå, det var kul. Jag kom 4 på 18 km då, så det var bra. Hade jag sprungit min förra tid från 2019, då hade jag väl varit 1 eller 2. Så det var väl bra ändå då. Nu får jag väl försöka köra 3 löppass nästa vecka. Jag får chansa då, får vi se. För de 2 gångerna jag sprungit Lidingöloppet, då har jag inte sprungit en enda meter sista veckan.
Då var sista passen på söndagen och sen går Lidingö på lördag. Alltså jag tränar rullskidor då. Så det var väl bra då. Får vi se. Nu är målet att ta sig under 2 på Lidingöloppet. Så jag ska dra ner lite på träningsmängden nu. Fokusera på Lidingöloppet nu i 2 veckor då. Och sen efter det så ska jag fortsatt träna lite mindre och kanske köra lite hårdare intervaller på rullskidor, mata in skier och löpband och försöka återigen och inte bry mig så mycket om timmarna utan göra bra pass och försöka bli bra istället. För vad spelar det för roll att hålla på ut och nöta i 2,5 timme med 100 i puls och vara trött och less och slut? Då är det bättre att dra hem och försöka bli pigg. Så det är väl planen nu då. Jag är nöjd med dagen som sagt, så det var kul. Jävulsk träningsverk idag. Helt annan trötthet än på slutet. Nu är det ju för att jag är sliten sedan igår. Körde igenom alla styrkepass, alla styrkeövningar också efter löpningen igår. Körde lite T-rex, lite gluteus, lite kettlebell. Så rejält sliten idag, men jag ska bara köra 2 timmar lugnt här i Falun. Så kört 1 timme nu då. Kör på LPX 4 idag. Skönt att bara glida lite. Tjena. Den här synen känner ni kanske igen. Jag har kört 12 kilometer runt blodomloppet banan, asfalt. Målet var att hålla under 3,50. Jag hade 3,46 i snitt. 45,10 blev det. Gick bra i typ 9-10 kilometer. Sen var det lite jobbigt, men jag tappade inte så mycket i alla fall, så det var bra. Nu ska jag köra 5 gånger 30 sekunder. Absolut inte max, men lite snabbare. Kanske 3.00 fart om jag har klarat det. Sen lite spänstopp första gången i år. Det blir en komprimerad försök till formtoppningen för Lidingöloppet. Ny asfalt här vid Smedsbo. Lätt pass idag bara. 2 timmar. Stakning på Svenor 4. Kallt var det. Usch. Långärmad långbyxor. Har lite träningsverk eller ont i baksida lår från igår. Men jag hoppas det är träningsverk bara. Ja. Inte lika less och trött idag i alla fall, så det var ju bra. We'll be right back.
Fy fan. Det blev tufft fast det där. 10 minuter uppvärmning i 400 fart. 0% slutning. Sen körde jag 4 gånger 6 minuter och 15 sekunder. Konstigt, ja. Men det var för att få ihop 25 minuter. Första 6,15 minuten så hade jag 19,3 km timmen, 306 fart, 1% slutning. Andra 15,5 km timmen, 5% slutning. Tredje 11,5 km timmen, 10% slutning. Fjärde 9,5 km timmen, 15% slutning. Och sen körde jag 7 minuter ner jag. 2 minuter vila och jag fick ihop 50 minuter. Kändes inte jättebra, men jag tog mig igenom de här farterna som jag haft förut när jag har varit som bäst. Så det var ändå bra. Tack för idag. Tjo! Ja, idag är det en lugn 2 timmars staktur. Jag har kört lite T-Rex innan, lite kettlebell. Kör 2 timmars stakning på LPX4 i Skräddarbacken. Det är sista passet för den här vloggen. Tack för att ni har kollat återigen. Gilla, dela, prenumerera hela den biten så hörs vi nästa vecka igen. Tack för nu. Tja!